Nej, men då så. Nu ska vi ta och försöka göra lagerbocken. Och den har ritningsnumret T10107. Så jag börjar göra en ny part. Upp. Och nu kommer jag göra den här med en boss extrude. Jag vet inte exakt, vi ska ta lägga vårt origo. Så vi tar och gör det bara nere i hörnet. Då drar vi ut. Så. Och jag har som vana att försöka lägga ut vinklar först, och då gör jag det. Den, 40 grader. De andra behöver vi inte lägga till, för vi har ju då vertikal och horisontell. Jag tycker det är jättebra att köra med de här sketch relations när man börjar med det här. Och har man inte sina sketch relations kan man gå in i view, hide show, och där finns det sketch relations. Ja, det är ju inte smidigt när man är nybörjare, så vi drar på dem igen. Så. Och så drar vi till resten av måtten. Den till den här. 130 mm. Den till den. 80 mm. Och här ute. Den till den där. Så ska vi ha 20 mm. Sen kör jag features. Boss extrude. Jag kör en midplane. Och det ska bli 30. Ja. Och varför kör jag midplane? Jo, för att nu kommer jag kunna få det enklare att få in design intent på de här hålen nere som ni kommer få se. Sådär. Hopp. Sen börjar vi göra lite hål. Ett hål här och ett hål här. Båda två ska vara vertikala med varandra. De ska inte flyta runt utan de ska alltid ligga på varandra. Och sen kör vi. Ner från kanten hit. 55. Och den till den här. Och gör vi det då? Kör vi 115 minus 55. 60. Och från sidan. Ja, då är det lite tjolvigt att läsa den där ritningen. Men det är 14. Där då. Ja, och sen kör vi rakt igenom här. Vi kör inga double holes utan vi kör full size. Vad är det för hål då? Två stycken tolvor. Nu gör vi det. Och precis som vanligt så hoppar jag över toleranserna och säger bara nominella värdet just nu. Kan vi inte göra sen ute på ritningen, men vi kommer köra på det. Nu kommer vi ha en countersink på båda sidorna. Ska vi ta och lägga till den här gången? Ska vi kunna ta den och den här. Och då får vi fundera på hur mycket ska det här bli. Det är 12. Så ska den här gå ut över. Så då blir det faktiskt 13. Och det blir 13 där. Så. Du är nöjd. Jag trycker på grönt. Ja. Hur blev det där då? Det blir bra. Men nu öger jag fel. Det blir inte alls 13. För vi har ju 1 mm tillväxt på båda sidor. Så vi får ju faktiskt 14 där. Och vi får 14 där. Personligen så brukar jag hellre göra det här med chamfer. Men i och med att det var 2 hål så tänker jag att jag ska visa upp det i alla fall. Och nu ska vi till med gängorna. Vi kör hole wizard. På positions. Snurra på den. Trycker in. Chop, chop. Och precis som vanligt, om man känner sig lite vild så kan man ju då ta och lägga in. Vi vrider den. Vi passar som kartan emot. Och här vet vi om att den ska ligga mot origo. Så kör vi horisontell. Så där. Då kollar vi bara från sidan. Och den ena den ska vara 15. Jaha. Men vet du vad jag tror? Då tror jag vi ska försöka göra en smart modell. Jag bedömer att det kommer bli mitten. Så jag tar istället så här upp. Gör en centerline där. Gör en till konstruktion. Tar jag de här båda så väljer jag symmetrisk kring det. Och så sätter jag måttet emellan. Och då blir det då 65 minus 15. Om min intuition är korrekt så ska vi säga, då borde det bli 15. Det blev det. Bra. Och då blir det på andra sidan också 15. Och det där är ju bra. Försök få in designen tänt alltid när det går. Sen ska vi ha gängan. Vi väljer straight tap. Tapped hole. Vad ska vi ha för någonting då? Nu kollar vi. Och det är 2 stycken M5. Va? Och ni kanske funderar, vad är de här andra då? M5 gånger 0,25, 0,5 och så vidare. Och det är fin gäng och det ska vi inte ha, utan vi ska göra grovgängare. Ska vi blind? Och hur mycket ska det bli? Det ska bli 20 och 20,4. 22,4 står det, va? Precis, där har vi fått till det. Lite tjolvet, kan bli svårt att stjärna gängarna faktiskt.
Men det är det ritningen säger. Då får vi köpa det. Där är vi ute. Så där. Jaha. Och så ska vi lägga materialet på. Och det är ju någon form av gjutjärn. Så jag går in här. Tjup. Nu vet jag om att ni ser inte den här fönstret. För jag har inte det fungerandes i min stream. Men det får ni liksom köpa. Det är enkelt att hitta. Det är bara att gå in och apply. Och där har vi då vårt gjutjärn. Och där är det slut. Vi får föra upp en annan senare. Hej!